Så, kanal. Jag vill tillbaka igen. Jag döljer ingenting. Jag borde nu veta av det här laget. Jag... mest bara anser att en del av det där som händer när jag bankar och slår och har mig är det inte kanske så vidare intressant för er. Men alltså det är fredag och det gick inte att dra på nu. Normalt. Varför inte då? Så man ska vara noggrann med att få ett visst motstånd i grejerna innan man ger sig. Det betyder att vi har haft sällskap in i motorn. Och där. Inget fel med det. Kanske bara kan tycka att ska man gå in i motorn och bråka kan det vara en fördel om man vet vad fan man håller på med. Och måste man våldföra sig på grejerna? Då där. Så tycker inte jag att det stämmer, vet du. Jävla tandklock det där. Så. Ja. Så. Skulle fungera nu. Jaha. Nej. Det är lätt. Vad roligt. Thank you.
Jag tror vi gör så här. Hoppsan. Vad var det nu för soppa? Vad är det för bensin då? Ser ut sådär. Jag hade ju helst kört med E85, men alla gör ju inte. Och jo, jag vet, jag glömde det. Där har vi en tomgångsskruv. Oj då. Så.